Peter Ingves, pastore Bob, vad säger du? Jag fastnade ju bakom Cyber Lane där. Det var ju en jäkla tempoökning i loppet och var full fart. Men jag hade faktiskt inte så mycket kvar som det kanske såg ut, utan hade jag kanske fått någon lucka här, kunde ha fått någon slant, men ingenting med vinster att göra. Det kände jag. Att han var inte lika vass som han var i Sundsvall, men helt okej. Okay. Du sa att du skulle ta en enkelbiljett till Finland om du inte tog ledningen. Nu slipper du det i alla fall. Absolut. Ja, precis. Att, han visar ju snabba ner och jag ville inte köra någonting. Och när Cyber kom så snabbt så tyckte jag det var läge att släppa, för jag visste att de där kommer att kriga direkt. Och det blev det ju också. Att det inte är roligt att få de grabbarna över sig. Men den här hästen kommer att växa in i sin klass. Så gör de Propulsions insats? Ja, det är grymt. Det vet jag ju. De där två, de är inte födda på den här planeten. Tack. Tack.